Är du med? Ja. Tja, välkomna tillbaka till Nästtiden. Hallå allihopa! Vi är tillbaka. Det känns som att det var skitlänge sedan vi spelade, men det kanske det inte var. Nej, det var inte så länge sedan. Idag ska vi spela Castlevania. Jag vet inte om man kan säga att det här är liksom något form av skräckspel till NES. Nej, det är inte särskilt otäckt. Men man är en vampyrjägare och man spöar en massa monster och ska ta sig upp till slottet där Dracula finns. Du sa ju i slutet på förra avsnittet, som vi nyss spelade in eftersom det blev ett fel, att du kände igen, men det är bara själva bilden du känner igen alltså. Du tror inte att du har spelat det? Nej, jag har inte spelat. Det kan du inte ha gjort. Det är ju, om man hade lite mindre byxor kanske man såg rumpan. Ja, kanske. Men det har han inte. Jag tycker det är riktigt snyggt det här omslaget. Har du spelat det någon gång? Jag har spelat alla spelen som vi spelar. För jag har du spelat detta mycket? Jag har inte spelat det supermycket, jag har inte. För att, jag har aldrig ägt det. Jag har spelat hos en kompis. Spel inte borta. Hos en barndomskompis som hette Andreas. Och jag vet att hans pappa spelade detta mycket. Mycket? Ja. Så att, jag har ju spelat det och jag har för mig, återigen, ett ganska svårt spel. Och jag så här satt och funderade förut idag när jag förberedde lite inför avsnittet. Continuous? Har man det? Eller dör man och får börja från början? Jag minns inte. Så vi får så här, jag får verkligen så här, nästan återuppleva det här spelet idag. Lite från, jag minns inte jättemycket. Jag minns ju första banan jättetydligt för den har jag spelat många gånger. Men sen, ja, jag vet inte hur långt jag kommit. Och så här. Ja, vi får se helt enkelt. Mycket testa oss fram idag. Men som sagt, jag har förberett lite. För när man spelar det här spelet så plockar man upp massa föremål längs vägen. Och jag kände att jag måste ha lite koll på vad de här föremålen gör. Så jag har skrivit ut lite lista här och jag visar er bakom vad de här föremålen gör. Det första, man har ju en piska som vapen. Det är ju liksom sitt vapen. Ja, det är det man har, det är sitt grundvapen. Man kan uppgradera piskan så att den tar dubbelt så mycket skada och man kan även uppgradera den en tredje gång så att den når mycket längre. På banan så finns det massa ljuslyktor på väggen och sånt där. De kan man piska sönder och så kommer det ofta ut hjärtan på honom. De här hjärtan är inte liv, utan det här är typ ammunition för att använda sina sekundära vapen som vi kommer till lite senare. Och sen finns det även pengasäckar som man kan plocka upp som ger poäng. Och får man tillräckligt mycket poäng, osäkert hur mycket, men så får man i alla fall extra liv. Det är de standardföremålen som finns att plocka upp. Vapen. Det finns sekundära vapen att plocka upp. Det finns en kniv som man kastar, bara rakt fram där. På en! Inte på dig själv, du kastar väl den på fiende? Jag sa på en. På en fiende. Man kastar knivar på fiende. Sen finns det en yxa som man kastar. Den går liksom som en båge uppåt så här. Så den är ju bra att kasta på fiender som kanske står uppe på en platå eller någonting. Sen finns det heligt vatten. Heligt vatten kastar man på marken. Heligt vatten. Det kastar man på marken och då börjar det brinna där. Så den kan man till exempel, om man står uppe på en platå och det står fienden där nere, så kan man kasta ner den på honom. Då börjar det brinna med honom så tar han skada. Sen finns det även en boomerang som man kastar. Den är skitbra för den flyger genom fiender, den kan träffa flera fiender på rad och den kommer tillbaka så den kan träffa fienden på väg tillbaka också. Jättebra. Jättebra. Och sen finns det ett stoppur. Jag vet inte om jag skulle kalla det för ett vapen, men den låg under vapenkategorin på den här listan jag hittade. Och den stannar tiden i 5 sekunder. Nej, men alltså boomerang är heller inget vapen, det är en leksak. Fast i det här, den tar ju skada. Stoppur tar ingen skada, men då fryses tiden i 5 sekunder så då kan man smita undan. Oh. Dock, när frys
tiden är fryst så kan man fortfarande ta skada av fienden om man går in i dem. Mm. Sen har vi även lite specialföremål. Vi har ett kors som dödar alla fiender på bilden samtidigt. Sen har vi en osynlighetsdryck. Då blir man osynlig i 5 sekunder. Till skillnad från stoppur då så kan man även då gå igenom fiender utan att ta skada. Sen finns det en grytstek. Och den är liv. De är dock svåra att hitta. De får man inte av att döda fiender, utan de kan man slå sönder lite block och väggar och röra grejer, tror jag. Så kan man gömma sig. Sen finns det även dubbelskott och trippelskott. Och då kan man använda sina sekundära vapen 2 samtidigt och 3 samtidigt. Sen finns det lite bonuskistor och någon kungakrona och grejer. Och även en kristallboll som man får när man avklarar, eller när man klarar en boss. Det var kortfattat alla items, föremål som man kan hitta i spelet. Nu har jag snackat nog om det här. Nu börjar vi spela, tycker jag. Okej? Okay? Ja. Där har vi Castlevania. Mm. Ja. Vågar du? Så tryck start, så kör vi. Här kommer man då utanför slottet som vi ska gå in i. Här är det då, du kan testa lite. Bara man hoppar med den och man slåss med den. Och det där var ett hjärta som då är ammunition till specialvapnena. Och där har du en uppgradering av där hade du en uppgradering av piskan, ja. Så nu tar den dubbelt så mycket skada då. Oj. Som sagt, du kan hoppa och du kan ducka med, tror jag. Ja. Ja. Sen är det även så att om du hittar ett specialvapen, då använder man det genom att trycka uppåt samtidigt som man slåss. Så här är lite bara gången in till slottet, inga fiender eller någonting. Om du går fram så hoppar du över, du ser att det är en port in i slottet. Om du hoppar över den porten. Hur då så? Inte så. Skitsamma, det går inte att gå tillbaka. Nu här kommer dina första fiender. Om du hade hoppat över porten så hade man fått en sån här bonuspoäng där i det. Men det är inget viktigt. Du ser även att du har... Ja, visa var kniven. Jo, men du. Ja, precis. Där uppe står det ju... Det känns lite onödigt att använda kniven på dem kanske. Men hjärtanet där uppe då är ju ammunitionen till kniven. Så hur många gånger du kan kasta kniven. Sen har du ju även ljuslyktor på väggen som du kan slå sönder för att få mer hjärtan. Och bonuspoäng och så. Sen ser du även att du har player där uppe. Det är ju ditt liv. Sen står även enemy. Och det är slutbossens liv på denna banan. Mm. Och varje bana är uppdelad i 3 faser, så att säga. Stage 1, 2 och 3 är första banan. Där har vi en liten panter. Och sen kommer en boss. Och sen är det 6 stycken sådana banor totalt. Med bossar då, och sen kommer man till slutbossen. Så totalt har vi det 18 stages. Vilket kan låta ganska mycket, men varje stage är ganska så kort. För att gå upp för de här trapporna så går du fram till trappan där trappan börjar ungefär. Och sen trycker du uppåt, då börjar han gå upp på trappan. Men man kan inte hoppa när man går på trappan, så inte. Man kan inte hoppa upp på en trappa utan man måste gå nerifrån. Och där uppe... tror jag faktiskt att du kommer vidare till just stage 2 redan. Så att första stage var ganska kort. Så blir det längre och längre stage? Nej, nu står det ju stage 2 där uppe. Men blir det längre stage? Det är ju klart att det skiljer lite i längd på banorna. Oh! Jäklar, han bara... Woo! Som sagt, så tror jag inte att det finns jättemycket sätt på att fylla på sitt liv när man tar skada på banan. Förutom där hittade du en liv faktiskt. Det var ju lämpligt att du gjorde det. Där ska du gå ner. Så att banan är inte bara rakt framåt skadade. Men i övrigt så är banorna väldigt... Du kan nog försöka skjuta dem eller slå dem. Din tur! Banorna är väldigt linjära på så sätt att man kan inte gå vilse eller någonting sånt där, utan
Aha. Det är liksom, man går framåt. Jag bara springer förbi dem där, känner jag, för jag känner att de var lite elaka. Ja, det är väl alla fiender. Ja, men de var lite jobbiga då. Kan det vara så att det där var stage 2 så gott? Ja, nu är vi på stage 3. Så nu får vi börja här då, om vi dör. Det här är bossen förresten, just det. Så det är 3 stages innan en boss. Ja, precis. 3 stages. Nu pausade jag hans tid och sen började jag slå på honom. Så, nu klarade jag honom. Och det är bossen? Ja, det var bossen. Första bossen. Han var inte så svår. Nej. Jag tror att bossarna blir svårare. Ja. Så där klarade vi första banan, kan man säga. Mm. Är det inte? Kan man säga. Mm. Det gick ju fort. Mm. Och där har vi då en världskarta över hela. Så nu har vi tagit oss fram till den lilla pricken där. Vad är den? Här vet jag. Och jag stannar nog här och skjuter. Nej, vänta. Där kan jag stanna. Där kan jag stanna. Det är lite annan musik. Oh! Fick du boomerangen då? Snyggt. Det verkar som att... Welcome to the boomerang! Om man har ett specialvapen och får ett nytt så blir man av med det man hade. Det vill säga, om man har ett skitbra specialvapen men hittar till exempel kniven, då kanske man inte vill ta det här nya specialvapnet man hittar. Oh, den dödar den på vägen till vapen. De gömmer sig lite, de där... Man ser dem knappt. Fladdermössen. Uff, trodde du skulle ramla. Sånt sysslar inte du med. Sånt sysslar inte du med, nej. Tack, min tur. Här har vi lite roligt. Sen vet jag, sen minnet, att här finns det en hemlig grej. Ser du? Kom fram en kungakrona här, som ger 2000 poäng. Bra musik, tycker jag. Mm. Jag tycker att den ger en skön känsla över spelet, en stämning som man... Den stämningsfull musiken. Det var det ordet jag letade efter. I din hjärna. I min hjärna letar efter stämningsfull musik. Det var den stagen. Easy. Jag kom precis till slutet. Med lusa hjärna, eller huvuden som kommer flygande. Känns som att... Undrar du det, om man ramlar ner här, precis, då dör man. Varför gjorde du det? Ja, men, nej, det är din tur igen. Nej, det är väl inte varannat liv, kör vi väl? Ja, men du hoppade ju ner med meningen. Det gjorde jag väl inte alls, jag dog. Kör nu. Jaha. Samma sak med dig. Jag tror att livet var slut, ja. Så då antar jag att vi får börja på stage 4. Så när man dör, då får man börja på banan som är efter senaste bossen man klarar. Men som sagt, jag vet inte hur många continues man har. Om man har oändligt, eller om man har 3. Ja, fan, inte ett susning. Nej, då går vi tillbaka på stage 4-5, menar jag. Det är skönt, varje stage är väldigt kort än så länge i alla fall. Det är möjligt att de blir längre. Det bor länge. Men det här stället kändes lite bökigt, för de där gillar man ju inte. Nej, så puttar de ner. Ja, de gör det. Mm. Men om jag slår...
Det där är jävligt irriterande att man flyger bakåt och tar stryk. Se om du kom förbi de där jäkla huvudena. Gjorde du inte. Där kom ju den jävligt lämpligt kan jag tycka. Vadå? Det där var ju jävligt dumt gjort. Hoppade jag ner där för, Ville? Det vet inte jag. Nej. Riktigt kantigt. Ja. Vi ser om jag lyckas att inte hoppa rakt ner i avgrunden den här gången som förra gången. Där nere bara. Ja. Vid den blåa dörren ser det som. Där nere. Fönster som jag har kallat det. Ja. Känns det som att... Ah! Kanske borde klara denna stagen nu då. Yes. Spännande, här har vi inte varit. MC. Du får nog tajma dem där lite för de dör man instant av. Aha! Oavsett om man har fullt liv eller inte så är man död när man bara nuddar dem. Den gick inte hela vägen ner den. Påskägg med choklad i det är inte dåligt. Jag tror att det är boss-dags igen. Ja! Det är sykt. Jag ska klara den och slippa om den här banan. Om jag tar mig dit. Gör du säkert? Det gör jag kanske inte. Medusa, ja. Just det. Trevligt. Trevligt. Jag har inte en aning om vad jag ska göra. Jag bara försöker väl slå henne. Känns som att jag får med stryk i någon. Yes! Fan vad gött! Klarade den, Ville? Första försöket. Ja, mina glasögon åkte av. Såg du eller? Du blev inte ens lite glad. Första försöket på en bas, jag bara spöade skiten ur Medusa. Ja, men det är väl inte svårt att slå ett huvud. Jag var skitnära att dö. Men okej. Spelar roll, det var ju den också. Tack, fan vad du är peppande. Mm, det är så skönt att spela TSP med dig. Nu är det du i alla fall. Oj! Apor. Jag hatar apor. Ja, jag minns de där jävlarna att de var rätt jobbiga. De där verkar inte heller så trevliga. Jävla maneter med en hatt. Du verkar inte så sugen på spöarna. Nej! Jag gjorde ju det. Det gjorde du inte, du bara vänta. Jaha, då tryckte jag på fel knapp. Jag menar mer som om det kommer fiender, man försöker väl slå honom då? Nej, men jag tryckte på fel knapp! Din jobbiga jävel. Den här musiken känner jag igen. Åh, barndomsminne! Shit! Men för fan! Jag har liksom en liv kvar i livet och nu kastade jag en sån. Det var ju onödigt. Nu dör jag! Nej! Det gjorde du väl inte? Nej, fan. Jag är trött på dig. Man kunde gå direkt, visste du det? Ja, det gjorde jag med. Nej. Du stann! Men jag gick ner igen. Åh, fan! Mr. Skelettmannen här, kastar ben. Varje gång han kastar en ben så förlorar han inget ben. Vad fan får han ben liksom? Den på frågan borde liksom bli mindre och mindre. Bara kasta mitt ben, kasta min arm. Det var en bra idé, Ville.
som att jag inte vill få stryk av en fågel. Han är lite dryg. Det var den stagen. Fast jag har en känsla av att vi kommer få göra om den. För att vi kommer nog inte klara hela banan utan att dö. Jävla medusa huvuden. Tänk att jag ska försöka döda dem. Det gick så som... Han bara... Nu vill jag arva. Ja, men vad fan dog jag på? Det här var mitt liv slut, eller? Ja, men du, de här medusa huvuden nu. Bara gå rätt fram och bara hoppa över. Mm. Hoppa. Men du sa ju bara gå. Det kom ju en bakom dig, då får man försöka akta sig på den. Ja, men va? Snart död. Gå upp, gå upp. Oh! Vad är det? En klocka som stannar tiden. Slå! Får vi om förra banan. Tack för mig. Men den kan ju nu, den är skitlätt. Så att mitt liv börjar ta slut. In i dörrgävlen. En kvar i liv, du. Vad så kaxigt. Men jag klarade den stagen på första försöket i alla fall. Det var skönt. Åh, jäkla. Jävla. Här stod en sån och lurade. Såg du hur jag gjorde förut? Jag bara gick och sen bara gick jag rätt upp på stegen och tog ingen stryk. Bara gå utan att stanna. Sen bara fortsätter jag gå upp för stegen utan att stanna. Kolla, snyggt. Honom bara försöker du gå fram och slå så mycket du kan. Åh, du fick en sån! Skynda dig fram och slå! Gå fram och slå! Slå, slå, slå! Han tar... Så ja, han är borta. Hoppa! Ja just det går slå dem med jag. Bra! Aj! Gött. Ny stage. Fan, det går ju rätt bra det här. Vad heter stage på engelska? Det är engelska. Jaha. Stage. Ja, jag går vidare här. Jag har inte en aning om vad som kommer dyka upp. Men då kan man tydligen hoppa i alla fall. Vilket med facit han var lite dumt för att då... Så ser man hans rum. Din tur. Kör inte. Ta den, ta den. Åh, heligt vatten. Eller vad säger jag? Osynlighetsvatten. Detta var väl lätt. Nära. Livet slut. Det verkar som att man har hur många kontinger som helst. Det är gött. Men vi får börja på sjuan nu då. Här igen. Fan! Ja, det är lite drygt. Jag måste säga att när man väl har lärt sig hur banorna är och när fienderna kommer och hit och dit så är det inte så svårt. Det är liksom första gången man kommer till stället så vet man inte riktigt hur allting beter sig, men sen lär man sig ett mönster lite. Mm. Och man vet lite som att till exempel i början på nästa stage, där kan man ju bara gå förbi hela första delen utan att ta skada en enda gång. Ja. Det här visste man ju inte första gången man var där. Nej. Eller? Jobba med tv-spel igen nu. Jobbar ni med tv-spel igen nu? Mm. Shit, det fick inte jag göra när jag gick i skolan, kanske. Vad skoja. Vi jobbar om kroppen. Så, då kom vi upp till den stagen. Whoa. Igen. På ett försök. Det var väl bra. Ja. Men jag har bara en liten sketen kvar i liv. Det var inte lika bra. Där rolig. Nej. Din tur.
Men visst, det börjar bli lite svårare nu. Faktiskt. Jaha. Eller, det börjar bli till och med jättesvårt. Eller, jättesvårt. Men man märker att svårighetsgraden har gått upp. Mm. De skulle bara gå förbi. Då åker de under. Där är bossen. Fan, ingen aning om vad jag ska göra på honom, men det är väl bara gå in och försöka slåss igen, har inte jag. Alltså fan, de är två till och med. Det blir lite knivigt. Bra. Då har vi den här stagen. Det var inte illa. Kom. Var det den här sista lilla passagen bort till mumierna då? Ja, men vi går in till bossen med en kvar i liv. Det här kommer ju gå jättebra. Mm. Nej. Fan, omöjligt. Två tog jag från deras. Jävligt svårt spel. Ja, men det började ju inte så svårt. Nej. Det började ju hyfsat lätt tycker jag, och man, ja, men det var inte så svårt i början, de första banorna, vi sprang ju igenom dem hyfsat fort ändå. Sen kom vi till bana 3, stage 7, 8 och 9. Då började det bli lite svårare, särskilt 9:an, det är ju ganska oförlåtande detta spelet också, som så många andra Nintendo-spel. Oförlåtande, man dör. Man får ingen liv någonstans. Det finns ju säkert, för liv, det läste vi ju här förut, att det är ju sådana här grytstekar man kan hitta. Men det står också att de är svåra att hitta. Jag hittade en faktiskt. Ja, vi hittade en, men det var typ på stage 2. Jag med, inte har spelat inte förut, jag bara... Du råkade slå på en väg, men de är alltså gömda i väggar och block. Längs med banorna. Och det är mycket möjligt att vi har gått förbi massa sådana. På de här banorna där vi har dött jättemycket nu. Man ska slå på sådana där som är typ i mitten av en bana. Ja, men block och väggar. Och sådär. Slå på dem, hitta dem. Och när man väl vet vad de är, då är de ju där. Och då är det ju lättare att ta sig igenom banorna. För det finns säkert en sån på varje bana. Skulle jag gissa. Hur som helst. Castlevania. Är det kul tycker du? Visst var det? Jag tycker också det är roligt. Jag kommer spela det här med och jag kommer försöka ta mig längre. För att det känns som att... Så himla bra musik tycker jag. Musiken är fantastisk. Fantastisk. Hörde du? Jag har för mig att du var på Spelhjälpen sist. När vi var med i Spelhjälpen. Mm. Någon natt där så tror jag att det var lite folk som... spelar igenom detta på natten. Och kan man det här spelet och vet vad man ska och liksom, eller vet vad man ska, det är en snitslad bana, det är ingen labyrint, men man vet hur man ska liksom göra, då tar det 25 minuter att klara hela spelet. Så att det är inte så där jättestort. William, titta här, tillbaka till nästtiden, börjar lida mot sitt slut. Säsong 2 alltså. Ja. Det är faktiskt så här att vi har bara ett spel kvar på denna säsongen. Sen ska vi ta lite... Sen blir det en säsongsavslutning precis som förra året. Och sen så tar vi lite sommarledigt, men sen kommer vi väl tillbaka till säsong 3. Eller? Mm-hmm. Ja. Men i säsong 2 så ska vi bara spela ett spel till.
Om du bara så här får gissa, vad skulle det kunna vara? Jag kan säga att det är ju liksom inte ett spel som du inte känner igen, utan du vet liksom vad det här är. Det kan till och med vara så att vi har spelat något spel i serien tidigare i Tillbaka till nästa tid. Det kan vara så. Vad skulle du gissa att det är? Är det säsong 1 eller 2? En ledtråd. Åh, ska jag verkligen ge dig den ledtråden? Ja, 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 ja. Okej, okay. Jag ger dig en ledtråd då. Vi spelade ett annat spel i den här serien i säsong 1. Och vad tycker du skulle passa bra att avsluta säsong 2 med? Så många spel. Ja, men någonting som vi spelade i säsong 1 då, som är en fortsättning på. Zelda. Yes! Zelda! Yes! Zelda 2, eller Link som det heter. Det här heter ju Link, som man är ju Link. Nej, det heter Zelda. Ja, Zelda 2, men spelet heter Link. Det är Zelda 2, ja. Men spelet heter Link. Det är mitt svärd, vad är ditt svärd? Jaha, tyvärr inget. Så självklart, eftersom vi avslutar säsong 1 med Zelda 1, så avslutar vi säsong 2 med Zelda 2. Det blir väl bra? Med Zelda 2. Med Zelda 2. Så att, ja. Så börjar man en sång med Zelda 2, med Zelda 2. Så vi kör sista spelet för säsongen nästa gång. Och så, då kör vi Zelda all in. Och så ses vi om 4 veckor. 400 veckor. Hej!